utan körkort inte haft en chans. En tjänst för miljön, så ställ dig i kön till att resa effektivt. En simpel tjänst för vår planet, det är att resa ett kollektiv. Central så gör jag ett val att aldrig köra bil. Jag sitter här i flera mil och tänker ej på att byta fil. Det är så skönt att kunna åka grönt, det är inte intensivt. Men om du vill slappna av, så åk då kollektiv. Och kollektiv. Kom här till Södertälje, se. Och kollektiv. För alla får åka med. Och kollektiv. Låt hela Sverige le. Det är effektivt Att åka kollektiv. Jag får skjuts av närmsta buss, hugget när jag går. När jag ska hem till morsan så färdas jag på tågens spår. Jag skulle bli helt galen om jag inte kom till centralen. Jag åker effektivt, jag åker kollektiv. Sen när vi står samlade kring vår slutstation, då vet vi att vårt busskort räcker även till nästa zon. Och har du inte det, så ska du få se att det finns remsa och biljett. Tänk att åka kollektiv. Kunde vara så lätt. Och kollektiv. Om du ska åka på. Och kollektiv. På tåget är det både varmt och Och kollektiv. Och kollektiv. Kom igen, var lite kaxig. Åk inte taxi!